Hej och välkomna till en ny video med mig, Valt Noel. Idag tänkte jag bara säga att jag tänkte börja streama ganska ofta nu. Ja, på YouTube helt enkelt. Eller så kan jag streama på Twitch om ni vill det hellre. Men jag tänkte i alla fall börja streama lite oftare nu. Ja, det var typ det jag ville säga. Så, ja, ni får gärna gå in på mina streams. Och jag kommer typ köra så här Minecraft, lite allt möjligt. Och lite sånt. Och om det är typ en inne på streams så kommer jag starta om dem. Eller inte starta om, eller typ starta om. Eller jag kommer avsluta dem i alla fall. Så kom gärna in mer på mina streams. Det skulle vara fett kul. Så det här var typ allt jag ville säga. Och tack så mycket för 100 prenumeranter. Nu går det faktiskt på här. För nu har jag typ 113 eller något. Det går väldigt snabbt. Men det här var det jag tänkte säga. Så vi ses i nästa video. Hej då. Eller vänta, vänta. Jag ska säga en sak till bara. Att jag kommer ut tror jag ska skaffa ett intro. Ett väldigt nice intro som min kompis kallat mig. Så ja, det var det jag ville säga. Vi ses i nästa video. Hej då!